Micke, jag kommer ihåg en gång när vi körde Stulen kärlek. Mm. När vi repeterade så hade jag min kära hund med mig. Bosse. Bosse, ja, som låg och vilade ute i fikarummet. Bakom scenen där. Ja, i soffan där låg han och sov. Då kom vi på den geniala idén att vi skulle ha med honom i slutscenen. Då jag gick in i sovrummet av scenen, att han skulle jaga mig runt. Ja, precis. Ut på scenen. För Bosse tycker det är väldigt kul att jaga människor. Han, och han låter väldigt speciellt när han gör det. Ungefär där. Så tanken var att Micke skulle springa in i sovrummet. Och så är det tystnad. Och sen så kommer han ut och efter så har han Bosse som springer och ylar. Och så var det två varv runt bordet. Ja, det var många varv. Det var ju roligt. Ja, och det gick ju jättebra hela repetitionen. Ja, det var satt en släck. Det var en vecka vi repeterade, va? Ja, gjorde det. Ja. Men sen så provade vi med publik. Ja, genrepet. Och då kom jag ut med Bosse Hacke här. Men det blev inget fullt varv. Utan där i mitten fick Bosse sy på publiken. Ja. Och han är ju så kärvänlig och god och vill gärna bli klappad. Så han bara ställde sig och tittade på publiken. Kanske finns och försökte nå dem så här på första bänk. Och det är ganska så nära så att publiken fick ett hundhuvud här nu. Det var roligt. Ja. Det hade inte varit något problem om inte det varit så att Bosse är en sån här pitbull. Det är väl ingen pitbull, det är ju en amstaff. En amerikansk staffers och terrier. Han är ju en sån här mördarhund. Man blir lite lätt rädd. Mördarhund, det där är... Jag ska tala om för det. Det kallas för nannys dog. För att de är så bra att ha ihop med barn. När min son... Nannys dog? Ja, när min son... Det är ju ändå djur. Och jag kommer ihåg en gång hemma när det var tyst i lägenheten. Så, ja. Vad är det som hände då? Och då satt min son som var 2 år då och drog honom i... Nej, säg inte det. Ja, säg det inte. Men Bosse bara tittar på mig, men hjälp mig. Ja, jag förstår det. Så Bosse är en väldigt kärvänlig hund. Slitstark. Han ser inte så snäll ut när jag har munkorg på honom när jag åker X2000. Nej, det var lite Hannibal, lektor över det hela. Det var, ja. Men det behövdes ju. En del idioter har med sig katter i såna här husvagnar ju. Ja. Det ska man ju fan inte ha. Men vi skippade Bosse sen i föreställningen. Ja, det gjorde vi för att det blev lite... Ja, det är sant. Tillbaka till föreställningen. Det funkar ju inte. När publiken blev rädd? Ja, allergiska förmodligen. Men det var en rolig repetitionsperiod. Jättebra. Det var en bra föreställning.